var ute med hunden i morse och hämtade Metro. Där hade visst hänt grejer igen på Rosengård. Ja, så. Men det är ett faktum som vi tyvärr måste acceptera för att där har inte hänt något vettigt på väldigt länge. Vi ska inte alls acceptera. Nej, men vad ska vi göra då? För att jag menar Malmö kommun har pumpat in hur mycket pengar som helst i det gettot. Jo, men de pengarna har de sugit ut ifrån andra kommuner så det går jämnt ut. Ja, precis va. Och ändå har man inte något resultat. Åtgärderna är att för det första stoppa ytterligare inflyttning och sen för det andra se till så att alla som är här att de lär sig våra språk och seder och vårt livsmönster. Jag går helt och hållet på, det var några ungdomar där ute som vandaliserar bland annat områdeskontoret och det blev räkning på det, men de överklagar väl och då brukar hyresgästföreningen beblanda sig där så för att då är det lite reklam att få. Och det är helt klart att eftersom dessa här ungdomarna då troligtvis är under 18 år så är det föräldrarnas ansvar. Och eftersom de då har brustit i det så tycker det var skäligt motiv för vräkning. Och mycket sådant och jag råkade ut för någonting igår efter att ha varit i Malmö och lånat lite böcker på stadsbiblioteket när jag kom hem. Och då var det i den trappan jag bor och då sa vaktmästaren, blev mitt vittne faktiskt, så då sa han, håll käften till mig och sen sa hans mor, uff. Jag menar, jag hade ju haft anledning att säga båda uttrycken för jag är ju i alla fall skåning från grunden. Men att det är väl bara en tidsfråga innan vi skåningar lever reservat med våra politikers goda samvete eller dåliga samvete. Ja, det vet vi inte om det är en tidsfråga, men däremot vet vi, Benny, att den 14 september, det är en tidsfråga. Då är det val. Då är det valdagen. Man kan börja rösta redan den 27 augusti. Och nu ska vi upplysa alla väljare här om att det viktigaste är att rösta på Skånepartiet i regionvalet. Det är det viktigaste, så vi kan bli av med den här styrningen ifrån riksdagen. Det kvittar ju vilka de är och där sitter. Det blir bara värre ändå hela tiden. Ja, de har ju svurit sig fria där uppe samtidigt som Malmö förvandlas transithall för alla konstiga människor. Ja, det är ingen transithall, de stannar ju här. Men att jag tycker faktiskt man kan kräva papperna på bordet av dessa som kommer. För någon handling måste man ha som visar vem man är. Ja, men vad säger du då om att 60 000 svenska pass blev tappade förra året? Och det är inte så svårt att räkna ut hur det fungerar. Och att priset på ett pass är minst 10 000 kronor. Och nu ska de höja avgiften för att skaffa nytt från 300 kronor till 900 kronor och tror att det hjälper. Ja, och det blir ju den vanliga så för att man kan ju faktiskt bli av med en handling och så. Och då åker jag på den kostnaden också. Hur många gånger har du det? Och man kan ta detta här med bussarna, busschaufförerna som blir rånade och så man stoppar kontantgrejen va? Det är inte därför de kan stoppa rånen på andra sätt. Ja, men man gjorde det ju. Ja, man skyllde på det, ja. Ja, men det var ju rätt ju. Nej, det var det inte alls. Men jag tycker men att ibland så är det så att man ska med bussen och om man har kontanter kanske bara, ja, då kan man inte åka buss. Alltså, har de kunnat betala med vanliga pengar i 100 år så ska de kunna det nu också. Ja, det tycker jag också. Ja, det är självklart ju. Och då ska inte, men det är en viss
missklick som ställer till det och då måste ju, eftersom man har det som yrke, då måste ju lagboken titta på det tycker jag. För jag har ju faktiskt besökt tingsrätten och i Malmö och vissa dagar så är det full visitation där. Det spelar ingen roll vem som ska in där och en massa polisbilar och så och när man väl har gått igenom spärren så kommer man upp och jag kan lugnt säga att utan att någon vill kalla mig rasist att 80% är faktiskt av utländskt härkomst. Hur många gånger har du blivit av med ditt pass? Ingen gång. Nej. Vi kan fråga lyssnarna här att om det är någon som har blivit av med ett pass så ring hit och berätta det. Jag ringer in Det är inte så förstår du att det är folk som tappar sina pass utan det är andra som sätter i system att sälja sina pass. Ja, det är en sån handling som jag försöker bevara alltså så att ingen ser för att jag kan ju behöva mitt pass va. Och då vill jag ha det har jag på sådana handlingar har jag på ett ställe. Ja. För att när det väl så ska iväg så är det bra att kunna plocka fram sitt pass. Det är inte konstigt att de har svårt att rekrytera ungdomar till försvaret. För vad är detta för ett samhälle att offra livet för? Nej. Nej, det tycker du att man ska locka ungdomarna att offra livet för Rosengårdssamhället? Nej, absolut inte. Nej. För att jag tycker att för det första, jag bor i Skåne och har alltid gjort att skånska var seder och bruk och ännu så länge svensk lagstiftning det är väl någonting man bör rätta sig efter även som invandrare och det är deras plikt när de kommer att lära sig någorlunda vettig skånska eller svenska så att de är så och någorlunda komma igång ganska snabbt. Ja, men de radioreportrar som talar skånska från början, de blir lärda att tala någon sorts konstig brytning. Så att skånskan ska försvinna. Jag ser bara på Rapport på kvällarna, hon som visar vädret, hon är ju utländska och det hörs så klart och tydligt. Men de pratar ändå svenska, men man har klart och tydligt ibland så hör man så för att vad hon säger hör man inte ibland för att det blir lite konstigt. Men det har man ju sett att man smyger in dessa människorna i olika program i tv och radio och dylikt. Överallt. De har förtur till allt. Och vad ska våra gamla säga? Vad ska våra skånska och svenska som är så från början säga med sina barn och så för att de har ju förtur till allt. Hallå? Ja, där är i alla fall så många så att köerna blir för långa. Och, jag tycker kör grannen idag så kanske de kan lära sig alla och så vill jag uppmana de som ringer in och sen lägger på eller och andra läten och sånt. Stå för ett ord och tala med Kalle lite. Ja, istället för bara ringa. Jag har inget bättre för er. Nej, det har du rätt i. Ja, och så men det var en trevlig dag och ska jag också försöka. Önskar detsamma, tack då. Okay, hej då. Ja, då tackar vi Benny för det.